Ja, det är Göte. Nå, tjenare, tjenare. Ja, ja, på måndag. Mm. Ja, visst, visst. Det går bra. Ja, vi säger så. Ja, hej då. Hej. Ah, det är nya Nokia. GOF 358. Mobilchip under nageln. Svindyrt. Mm. Ja, det hör jag. Men tjenare du. Ja, nej, det är ingen fara. Nej, vänta till det. Vi sa 21 000 plus moms. Ja, just det. Nej, det går bra. Okej. Okay. Ja, hej, hej. Eriksson BTH 55. Högtalarchip i örat. Mikrofonlur i näsan. Äckligt dyrt. Ja, men vad fan? Vad är det där? Jag fick ett fax.